Bästa aktieägare. Den 24 juni kommer vi att hålla vår bolagsstämma i Rottneros AB. Det kommer att ske i en mycket avskalad variant för att värna allas hälsa och bidra till att minimera spridningen av coronaviruset. Allmänna frågor rörande Rottneros kan skickas in till den i kallelsen angivna e-mailadressen fram till själva bolagsstämman. Innan jag redogör för koncernens utveckling under 2019 vill jag dock säga några ord om den exceptionella situationen som vi befinner oss i just denna stund i början av 2020 med tanken på coronapandemin och den efterföljande sjukdomen covid-19. Hur har det påverkat Rottneros så här långt? Ja, som vi kunde se i rapporten för första kvartalet så har ju vår affär inte blivit påverkad. Vi har levererat de volymerna som vi har producerat som var på en ny rekordnivå. Men det råder en stor osäkerhet framöver på grund av den kraftiga globala ekonomiska inbromsningen. Många industrier har påverkats och det kommer säkerligen också påverka massa-, pappers- och kartongbranschen i de kommande månader. Oavsett detta så gäller ju vi och så värnar vi våra anställdas säkerhet och hälsa och det av alla våra samarbetspartners, leverantörer, transportbolag och kunder. Och därför har vi vidtagit en rad olika åtgärder sedan pandemin har blivit känd. Vi har gått med på olika reserestriktioner. Vi har gått över till digitala möten, allt från styrelsemöte till driftmöten för att minska kontaktytorna. Vi har etablerat en stark distansering vid skiftöverlämningar. Vi har etablerat beredskapsplaner. Allt för att säkerställa för att våra massabruk ska rulla på. Massa och papper har i Sverige och i många andra länder blivit klassat som samhällsviktiga industrier och då ser vi det också som vårt ansvar och säkerställer att vi kan producera. Och råvaran har vi haft och avsättning har vi hittat. Så det här har gått väldigt bra. Det är också ett sätt för oss att stärka kulturen och ledarskapet i företaget. Hur det ska gå framåt är det ju svårt att spåna om. Den fortsatta utvecklingen vet ingen riktigt någonting om, men stora stimulanspaket har ju lanserats och det finns ju en stark tro och hopp om att den ekonomiska aktiviteten kommer att tillta igen. Rottneros har en solid balansräkning och för att värna den så har också styrelsen lagt ett förslag om en inställd utdelning till bolagsstämman. Men styrelsen kommer kontinuerligt bevaka utvecklingen av ekonomin och företagets ställning och om det finns möjligheter och förutsättningar kalla till en extra bolagsstämma senare till höst. Men nu till 2019, året i en kort sammandrag och det som har hänt för Rottneros. Våra lite drygt 300 anställda har producerat tillsammans en ny rekordvolym på 406 000 ton massa vid våra 2 bruk i Vallvik och i Rottneros. Vi har startat igång vår förpackningsfabrik och haft en totalomsättning på lite knappt 2,4 miljarder svenska kronor. Om vi tar det kvartal per kvartal så vill jag gärna lyfta fram några viktiga händelser. Under Q1 så inleder vi året med ett rekordresultat för koncernen i dess nuvarande form. Detta som en följd av de höga priser som vi inledde året med och den goda produktion som rådde. Vi har genererat ett starkt kassaflöde och flyttat Rottneros Packaging in i nya lokaler för att ge det en ny fräsch start. Kvartal 2 fortsatte med en väldigt bra produktionsnivå, ett nytt kvartalsrekord för ett enskilt kvartal och som kan ses som de konsekvenser av investeringar och det målfokuserade arbete som pågår i våra organisation. Vi lanserar en ny logotyp för att förstärka och tydliggöra vår satsning på jämställdhet och klimatsmarta produkter vid bolagsstämman i fjol. Vi har också tagit beslut om en metangasbrännare i Rottneros bruk som tillsammans med den nya externa redningen kommer att bli ytterligare ett steg
mot en fossilfri massabruk framöver. Så att där har vi tagit några riktigt stora steg framåt. Under kvartal 3 föreslog styrelsen en extra utdelning och vi kunde också slutföra nyckelrekrytering för två av våra fabriksdirektörer till bägge bruken. Under kvartal 4 avtalade vi om att förvärva Nyqvist Skog för att stärka vår råvaruorganisation och vi avslutade året med ett nytt produktionsrekord. Så sammantaget är ju 2019 ett mycket bra och starkt år trots en marknad som har blivit allt svagare. Det är dock två särskilda händelser som jag vill lyfta fram här under denna presentation utöver de ständiga operationella förbättringar som ska beskriva Rottneros viljan att utvecklas som företag. Och först då några ord om Rottneros Packaging. Här producerar vi formpressade fibertråg i denna nya fabriken. En teknologi som Rottneros har haft sedan många år och där vi ser en fortsatt starkt intresse från marknaden för att få mera hållbara förpackningslösningar som kan ersätta olika typer av plasttråg och förpackningar. Vi tog beslutet att köpa en ny maskin ifrån Kina som har levererats mot slutet av 2019 och precis när den skulle monteras och startas upp så bröt ju coronapandemin ut i Kina. Så vår leverantör kunde inte skicka montörer och ingenjörer till Sverige och vi fick sköta allt det här per videolänk som vi måste dock säga gick förvånansvärt bra. Så här kan vi också se hur ny teknologi hjälper oss att överbrygga svåra tider och svårigheter. Så idag, här i maj 2020 har vi sett de första trågarna komma ur den nya maskinen. Ett annat viktigt kliv har varit avtalet om förvärvet av Nyqvist Skogs AB. Rottneros som bekant äger ingen egen skog och vi har hittills förlitat oss på stora leverantörer för virke och råvaror. Dock är hälften av svensk skog ägd av privatpersoner och vi kände det på tid att vi börjar utveckla våran råvaruförsörjning och även börja kunna handla med privata skogsägare. Och Nyqvist Skog är en heltäckande skogsaktör i Värmland som levererar virke till både massa- och pappersindustrin så som sågverksindustrin. Så mycket om de händelser, men vi ska också sammanfatta året i lite finansiella siffror. Och går vi från den vänstra stapeln, utfallet 2018 på 295 miljoner till en högre på 2019 års resultat 268, så ser det ju ganska så odramatiskt ut. Men bakom detta döljer sig det alltså en väldigt kraftig prisfall från över $1230 i slutet på 2018 till ungefär $820 under det fjärde kvartalet 2019. Så det har verkligen påverkat. Men vi har kämpat med det vi kan påverka själv. Det är vår produktionsnivå som har gått upp och i rätt riktning och bidragit positivt. Och när vi såg var massapriserna var på väg, också en strävan på att hålla våra kostnader under kontroll. Såväl de rörliga så som de fasta. Och har då överlag kommit till ett bra resultat för 2019 under de rådande omständigheterna. Vi jobbar ju alltid med det vi kan påverka och hoppas på det bästa på de externa faktorerna. Men den externa faktorn som kanske ändå har störst påverkan är ju priset och den ska vi alltid titta lite närmare på. Och här ser vi i den blåa linjen listpriset för långfibrig sulfatmassa så som den råder i Europa. Och vi ser här en stark uppgång under 2019 följd av en lika kraftig och stark nedgång under 2019 som har ju då påverkat våra enskilda kvartal. Och i slutet av 19 och i början av 2020 så trodde vi kunde se en liten ljusning i marknaden. Ekonomiska aktiviteter tilltog igen. Priserna började röra sig i Kina som är den största marknaden för avsalumassa. Och under kvartal 1 så har priserna rört sig i rätt riktning.
Dock har den utvecklingen kommit av sig de senaste veckorna. Och som sagt, hur det ser ut framöver, det måste vi avvakta och se vad som händer. Men priser är ju en konsekvens av utbud och efterfrågan och de staplarna i det här diagrammet visar ju lagarnivån på massa. Och det var ju ett högt lagarnivå i början av 2019 när det kunde jobbas ner tack vare en ökad efterfrågan och en disciplin bland producenter att hålla tillbaka sin produktion. Och i och med ett sjunkande lager så börjar vi också se en stabilisering på priset där mot slutet av året. Men sen som sagt var har lagernivåerna börjat stiga igen. Så att nu är frågan hur den balansen kommer att se ut framöver. Och det är framförallt inom den grafiska sektorn som vi ser en kraftig inbromsning. Så att just nu för stunden så råder det ett visst överutbud av massa mot efterfrågan. För aktieägarna är dock aktiekursutvecklingen tillsammans med utdelningen en av de viktigaste saker att titta på. Och även här har ju 2019 varit ett bra år. Kursen i början av året 824 kronor och i slutet 11,40. Och som sagt var, just nu så får vi se hur den turbulensen som också på de finansiella marknaderna som råder kommer att utveckla sig framöver. Detta om Rottneros, men nu några ord om marknaden och trender. Som sagt var, vi är ju en ren avsalumassaproducent och vårt största marknad är Europa. Och då ska vi titta lite grann på de olika produkter som produceras i Europa och det ser vi här. Välråvaror har blivit det största segmentet för all papperstillverkning. Den är ju dock till största delen returfiberbaserad. Alternativt så är det integrerade massa- och pappersbruk som producerar craftliner. Det är den utsiktet på en wellpappsförpackning. Följt därefter kommer ju grafiska papper som en gång i tiden har varit det största segmentet för papperstillverkning, men som genom den digitala omställning som har nu pågått snart ett decennium har varit krympande och är starkt krympande här i år på grund av den situationen som råder. Mjukpapper som toalettpapper, hushållspapper, servetter är ett område som växer starkt och här är det främst ointegrerade. Så det här är också ett starkt område för avsalumassa. Sen har vi kartong och olika förpackningspapper. Hur har de här segmenten utvecklat sig under 2019? Sammantaget ett år som var lite tillbakagående med minus 3,3% på produktionsvolymen. Framförallt drivet utav tidningspapper och övriga grafiska papper. Tidigare år har mjukpapper och välråvaror klarat av att hålla upp volymen och lett till en tillväxt. Men så skedde alltså inte under 2019 när vi har sett konsekvensen av inbromsningen. Men mycket av det här är också integrerade bruk. För en massaproducent som Rottneros så är inte bara Europa som är vår största marknad avgörande, men också övriga delar. Och här ser vi då den totala marknadens utveckling under 2019 som var ett positivt år. En total tillväxt på 4,8% drivet av efterfrågeökning i Kina som är världens största marknad för just avsalumassa. Vi inom koncernen har ett väldigt brett sortiment av olika massor till en rad olika användningsområden och vi försöker förstärka vår position inom kartongförpackningar samt filter och elektrotekniska. Där ser vi dock en liten tillbakagång i procentuella andelar. Men då ska man komma ihåg också att leveranserna under 2019 följde vår starka produktion. Det vill säga det är starkare leveransvolymer 2019 än 2018. Så att volymsmässigt har våra specialområden varit stabilt, men relativt har de sett en liten tillbakagång. Men för att balansera ut också en efterfrågeökning på grund av vår starkare produktion i en svagare marknad så har vi aktiverat gamla kunder och kontakter inom mjukpapper där vi har sett en stark tillväxt och lika mycket inom kartong och andra förpackningsprodukter. Så det här är ju också ett tecken med fördelen av den breda produktportföljen som vi har.
Ska vi spana lite grann in i framtiden och se vägen framåt så måste man ju titta på den rådande situation och se några större trender som råder. Och det är ändå så en ökande befolkningsmängd efterfrågar mera convenience-produkter såsom mjukpapper, toalettpapper och hushållspapper som en ökad levnadsstandard medför. Och här ser vi fortsatt tillväxt. E-handeln har fått sig en skjuts framåt just nu när många sitter hemma och beställer på nätet, så det har drivit upp efterfrågan på förpackningar och det kommer säkerligen fortsätta. Viskos, ett sätt att producera textilier och kläder på cellulosa, är ju också en möjlighet för en fortsatt tillväxt. Mer än 2/3 av världens alla kläder är producerad på polymerer och det är ju inte hållbart. Och då kommer vi in i just det fjärde området, ett allt större fokus på hållbarhet och miljö i västvärlden, i länder med hög levnadsstandard. Och här sker det ju saker, inte minst ett direktiv från Bryssel och den europeiska unionen på att förbjuda engångsartiklar i plast framöver. Så där tror vi också att det finns möjligheter med att ersätta plast med cellulosa. Hur är vi då rustade för den framtiden som vi tror kommer? Vi har investerat 1 miljard i våra anläggningar under de senaste åren. Där ser vi de här blåa staplarna 2016 till 2018. Och det har medfört en ökad produktionskapacitet, den gula linjen som vi håller på att utveckla ständigt. Men också ett minskat miljöavtryck och en bättre kvalitet av våra produkter. Så vi tror ju nu att vi har lite kvar att göra på kapacitetssidan, trimma våra anläggningar, jobba med ständiga förbättringar, minskar oplanerade avbrott. Vi ser ju också ett minskat behov av investeringar framåt för att säkerställa kassaflödet och situationen i bolaget utan att riskera den tekniska nivån som vi har uppnått. Och för att stötta denna framåtutvecklingen så har ju det satts några långsiktiga mål, både i finansiella termer och sociala termer som vi jobbar hårt med. Och det som vi värnar mest om just nu kanske, det är ju soliditeten i bolaget som ska vara tillräckligt stark för att säkerställa att vi kommer igenom de här oroliga tider. Men vi ska inte glömma bort att kontinuerligt jobba med produktivitetsförbättringar, det vill säga öka vår massakapacitet och säkerställa att vi har en säker arbetsplats. Att vi har inga olyckor, att vi också blir en mer jämställd arbetsplats. Där jobbar vi ständigt med och försöka helt enkelt bli bättre. Några ord om första kvartalet 2020. Det såg vi en mycket bra produktion, en nytt kvartalsrekord kopplat till en ökad osäkerhet i omvärlden. Och här ser vi effekten av det här dramatiska prisraset som har skett under fjolåret. Om vi ser på den nästa stapeln från vänstra sidan. Det är alltså 132 miljoner som vi har förlorat på priset. Men återigen ett starkt fokus på att få upp våra produktionsvolymer. Tyvärr också något ökade rörliga kostnader mellan kvartalen. De har sett bättre ut mellan åren. Och här jobbar vi fortsättningsvis med att få dem ner ytterligare. Och en del engångsfaktorer som har påverkat oss här på den fasta kostnadssidan. Avskrivningar har ökat och i övrigt har det funnits några engångsposter på grund av försäljning från utsläppsrätter och elcertifikat under Q1 2019. Men fortsatt ett positivt resultat i en mycket svag massamarknad. Och balansräkning, ja, den är ju fortsatt mycket bra. Vi har en extremt låg skuldsättning, en bra likviditet som hjälper oss framåt genom den här situationen som vi har. En stark nettokassa. Så det ser bra ut och ger oss den arbetsro som vi ju behöver för att utveckla företaget. Så sammanfattningsvis så kan vi ju säga att vi har byggt en ny plattform för Rottneros för att vara redo för framtiden. Och den bygger ju just på en stark balansräkning. Trots stora investeringar som har gjorts, stått stora utdelningar till våra aktieägare de senaste åren.
Vi har en fokuserad och motiverad organisation för att ta sig an de utmaningar som kommer och utveckla företaget framåt. Vi har startat ett nytt ben inom Rottneros Bruk. Vi har förvärvat Nyqvist för att stärka vår råvarubalans. Och vi ser ju att det är begränsat massakapacitet framöver. Med det vill jag tacka er för er uppmärksamhet och hoppas att vi framöver kommer kunna ses igen på kommande bolagsstämmor. Har ni frågor, skicka in dem och så ska vi besvara dem allt inom sin tid. Tack så mycket.